Special Olympics för mig personligen och för vår del, alla ska med. Jag tycker det är en bra slogan. Det säger så mycket. Vad har du för förhoppningar under de här dagarna i Österrike här? Nu är jag tyvärr bara 2 dagar. Mm. Men jag har förhoppningar att se en hel del idrott. Men också minst lika viktigt att få träffa alla deltagare. Det är det jag tycker är en riktigt stor del. Ja, men precis. Har du träffat och sen, jag träffar flera stycken här nu. Ja. Jag har min hund med Dixie, så jag behöver inte precis jaga folk. Han är framme hela tiden. Så många har träffat mig och Dixie innan på de här delarna. Så. Vad snackar ni om, du och deltagarna, atleterna? Allt möjligt, hur matchen ska gå. Men också, finns det någon mat? Vi diskuterar allt möjligt. Hur är stämningen? Den är härlig, den är hjärtlig och det är ändå lite spänning också. Det kan man känna av, det är många som har, tror jag, sett fram emot det här och är jätteglad att komma hit och börja tävla och sådär. Så ja, men det är roligt att vara här. Vad skulle du säga är det unika med Special Olympics? Ja, men det är ju det här att det är positivt, roligt och gemenskap och att det är lite grann det idrottens bästa värden som kommer fram, tycker jag verkligen. Mm. Vad skulle du säga, vad tar du med dig härifrån, har du sagt? Ja, men att det är så otroligt välorganiserat och stort arrangemang och att det är så många länder och att det också är det här lite, med idrotten internationellt, det är gemenskap och det är samhörighet och ja, men jätteproffsigt. Mm. Och ikväll blir det invigning, va? Ja, det är det. Vad tror du om den? Ja, men den blir väl lika proffsig som det är.